Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Hitman 3 där vi ska köra till Elusive Target, The Bookkeeper. Så Skatteverket, håll i hatten, vi ska till Colorado. Good morning, 47. God morgon. Your target is Pertti Järnefelt. Pertti Järnefelt? The global underworld, okay. And considered to be a criminal myth by law enforcement agencies the world over. Han är från Finland. In truth, the target has led an unassuming yet comfortable life, managing the finances of kleptocracies, terrorists and tyrants for decades. Ja. The client, Loxley, has assembled information on the target's movements and conclusively linked him to the shadow client's operations in Colorado. This makes his elimination a priority. Let's kill him then. The client has also requested that you retrieve the target's ledger. Inga problem. Note that the target is extremely paranoid and will attempt to flee at the first sign of overt danger. Plan accordingly. Yes. The clock is ticking, 47. Good luck. Grazie. Okej, vi ska då stjäla hans ledger. Och ledger, där är hans bokföring, mer eller mindre. Vi ska döda Pertti Järnefelt från Finland. Och vi gör nog så enkelt för oss att vi startar. Vi tar med oss siken. Vi är lite lama så. Och så har vi en massa poison med oss. Inga problem. Vi smugglar in en picadoll utifall att. Och vi är ju ändå i här. Så då tar vi med oss den lilla klassiska Krugermajen Silver. Oop. Som inte är klassisk, men den är guld, är mer klassisk. Let's go! Tycker du om Hitman, glöm inte tumme upp klippet. Glöm inte heller, du kan köpa spelet om du är intresserad av det och via länken i beskrivningen. Och då stöttar du mig via Epic Good Store. Good morning, 47. Welcome to Colorado. Thank you, Diana. Overpass shows that the target has arrived. Okay. His visit is intended to be an audit, so he is likely to be mobile. Okay. His vehicle is located adjacent to the river bridge and appears to be prepared for a quick departure. Okay. If the han kommer fly om han blir kränkt. May attempt to escape. As always, proceed and engage at your discretion. Var den här uppe till och med? Good hunting, 47. Nej, idiot. Det var ju bara väskan. Hello. Här är du, tjena. Läget. Ta den här pickarollen så är det bara. Boop. Han skulle vi nästan ta dig, va? Hello, sir. Inget slänga. Excuse me, sir. Kolla burk. Inga problem. Hopp, jag vill byta disguise. Hej. Hej. Här har typ aldrig varit, tror jag. Det var ett fönster, det tänkte inte jag på. It's okay. Så, ner i frysboxen. Nu ska vi leta reda på vår target. Men först, för att underlätta lite för oss, så vad är du? Ah, det var radio. Nej, vi. Oh, look, a message to me on the body. Först ska vi bara fixa den här. Oop. Nej! Ofta du såg det där! Hur i fiskmåsens hamn? Så ja, tack. Recording's erased. Så då. Då har vi fixat kamerorna. Vi har fixat outfit. Vi ska fixa gå utanför dörren här. Wow. Var? Vem? Hade du där uppe ditt sneaky mother-tracker-hål? Är hans bil? Keep fighting for the free world. Boys from the crowd. Snapping the bones being broken. Jag bara hittar det lilla aset. It's funny. Thinking about it. It's a little bit funny. You got your ex-military. Zabadibadidu. Vi ska byta outfit igen. Det är minsta haltande Lotta här. På toa, aprikos. What? We might have a situation. We might have a situation. Okay. Not in the mood. Så, tar ut halta Lotta.
Stänger dörren här, inget har hänt. Tror vi är mer fri att röra oss då? För till och med vi får ha den va? Bop. Så här, bop. Seeker. Vart har vi Bosse? Bosse där revisor. I have to say, it's a beautiful piece of work. It's beautiful. Där har vi en. Jag börjar skugga honom tills vi hittar ett bra läge. Är det okej om jag följer efter? Jag tänker det kan vara bra att ha med sig någonting att kasta. Jag har ju hyfsat koll på honom där. Det blir bra. Så du tar mig? This area has been declared a restricted area by authority of the installation commander. Use of deadly forces. Jag förstår. Fan, jag trodde jag kunde få gå in i huset med dig. Får vi skynda oss byta kläder då? Wake me up before you go go. Får jag gå här What's nu up, brother? Bo? Where did you go? Den ska vi undvika. Han tog någon vägen. There we are, bro. Fuck! Da! Men då kan vi vänta i huset. Ofta de såg mig där. Se om det finns något läge att ta bort en av de här nissarna. Han är ganska fett entourage. Where are you going, man? Jag är så här tålmodig som jag. Make way. I'm going to the bathroom. Make way. Strange. Vi följer väl efter då. Men frågan är liksom vart han går och spyr. I värsta fall så får vi starta och köra om det. Han håller inne bra. Det är här han. What? Sean Rose. Give my best to Ralph. I don't get it. Why'd the boss ask for Vandenberg? Why not Reinhard? I didn't have a clue either. Reinhard's so who the hell is this guy? Concerned citizen with a chip on his shoulder? With skills like that? Come on, man. Parvati is Parvati. I think Rose wanted to open up. Okay, det här var ju sämst. Okej, jag har en plan. Welcome to Colorado. Vi vet ju att han kommer ju till en av ingångarna här. Den här ingången. To be an audit, so he is likely to be mobile. His vehicle is located adjacent to the river bridge and appears to be prepared for a quick departure. Har vi en utgång precis här? Det är frågan. He may attempt to escape. Det har vi inte, va? As always, proceed and engage at your discretion. Good hunting, 47. Hey, you got eyes on that asshole? I don't see him. Har du gott hej? För tanken var om flasha honom här och sen kuta iväg. Det ser ju inte riktigt möjligt för att det är väl inte en exit här. Kan man se det på kartorna? En exit här vet jag. Men här är inte en exit. Eller här måste det vara en exit, eller hur? Fan, vad ni härjar loss här borta då? Många är ni också. And done. En nisse borta.
And done. Tony är borta. Lyckas jag med det här så kommer det vara det snyggt. Lyckas jag inte så kommer jag se ut som en idiot. Men jag har redan sett ut som en idiot en timme snart. Vi får in ett par till här, tror jag. Wait a minute. Vilka är ni? Vart kom ni ifrån? Sluta! Jävla entourage han har där. Okay, it's now or never. Excellent work, 47. Bring in exit there. Fuck! Fuck, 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 fuck. Hallå, grabbar. Helvete. Tanken var att flasha alla, skjuta honom snabbt ut. Det gick så där. Kan jag säga. Please, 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 please. Fan då. Ja, tanken var ju god, måste jag ju säga. Även om genomförandet sög hårt. Just det, hans jävla dator också. Helvete, glömde det helt och hållet. Hahaha, idiot. Nja. Vart är hans jävla dator då? Roger. Tror den skulle droppas när han dog? Helvete! Jag har kört det här nu. Jag som vill i alla fall ha en sota only. Ja, det får vara som det är. Vi hittar hans jävla ledger. Här är ju, han hade ju den i handen nyss. Nu är den liksom borta. Är broken. Tja tittare. Det blir inte bättre än så här. Fan vad sur jag. Tack så jättemycket för att ni har tittat i alla fall. Tanken var god. Jag tyckte om det. Glöm inte att tumma upp det. Lämna en positiv kommentar för det behöver jag nu. Ha det gott nu. Ha hej.